måste lägga av till och med. Kommer bild- och formkonsten att bli ett prioriterat område, kulturområde, om du blir, hamnar i position att bestämma? Ja, det hoppas jag verkligen att det blir. Ja, vi har ju diskuterat, ja, men vi har ju diskuterat de här frågorna vid flera olika tillfällen. Och det tycker jag är positivt, för det är ju genom det här mötet med er som vi också funderar lite ytterligare hur kan vi stärka det här området. Och här blir ju allt tydligare i att vi faktiskt behöver göra det. Mm. Sen är ju det där en naturligtvis, det är tråkigt att säga, det är naturligtvis en budgetdiskussion som vi måste ta, eller som jag måste ta, och se hur får vi in det här. Men jag blir mer och mer övertygad om att bild- och formområdet är ett område som vi måste lyfta fram och titta på. Jag vet att ni vill ju också ha en strategi. Precis. Mm. Och där har jag väl varit lite hårdnackad innan och sagt att nej, det ska vi nog inte ha. Men jag får nog säga det idag här. Att, Bra. Jag har lyssnat och tagit till mig. Och vi har diskuterat det mycket. Mm. Och säger ja, det är nog faktiskt så att vi behöver ha en sån nationell strategi för att lyfta upp det här området och för att öka kunskapen tillsammans med er. Precis. Det är klart att vi behöver ju få era input här också. Mm. För det är ju utifrån det som vi också nu... Vi är väldigt gärna med och tar fram ett sådant handlingsprogram. Så att vi verkligen lyfter fram För vi ser att det behövs en genomlysning för att se vilka åtgärder kan vi göra för att förändra den här situationen. Mm. För alla det här fina talet om de kreativa, många seminarier om kreativa näringar som på olika sätt ska tjäna pengar på konsten. Och det är ju jättebra att man har det. Men har man inte basen, det konstnärliga skapandet, då får man faktiskt inte den här effekten av det här kreativa samhället. Nej, men det är ju lite därför vi oftast pratar om det här med tillgängligheten och se till att bredden får möjlighet. Mm. För det är av bredden man också får spetsen. Mm. Så att det är... Bredden, och man behöver ju både bredden och eliten. Som ja, men absolut. Ja, precis. Man behöver förebilderna. Absolut. Och man behöver våga lyfta förebilderna. Och sen är det väl det där att man pratar om den kreativa näringen och tillväxten, och för mig handlar det om den mänskliga tillväxten. Jag tror att det är det man måste lyfta fram. Det handlar inte om den ekonomiska tillväxten. Vi kan väl få se effekter av det också, att man gör satsningar inom konsten och kulturen inom vissa, alltså man brukar titta på det i regioner eller i städer, och det är väl positivt. Det finns en attraktionskraft i att en stad satsar på konst och kultur, och att man har kreativa miljöer, att man är tillåtande. Det har man ju också börjat uppmärksamma nu i kommunerna. Att de... Nu måste jag avbryta lite, så vi hinner några frågor till. Ja. Vad många besökare i Sveriges konsthallar och museer vet är att konstnärerna faktiskt inte får betalt överhuvudtaget för nedlagda arbetstimmar kring den här utställningen som allting sker runt. Det är högst 2 av 10, och då räknar vi högt som betalar någon slags medverkansersättning överhuvudtaget, och då räknar vi faktiskt högt. Och det är väl så gott som ingen som verkligen går in och skulle bekosta en hel produktion av utställningen med arbetstid och allting som man egentligen gör inom teatrar. Där är vi inte alls. Men fortfarande så tvingas ju alltså konstnärerna att subventionera utställningarna med att arbeta gratis. Och vad vill ni göra åt det här? Ja, vi vill ju att alla som får statliga anslag också ska följa MU-avtalet. Ja, och... Tydligt och klart. Och även idag ser vi en förändring av kulturpolitiken, vilket gör att det har blivit, alltså det här med kultursamverkansmodellen gör ju att det kommer ner på regional nivå. Och där vi också vill få in det, att de som också, att regionerna också ska följa MU-avtalet. Och det ser vi ju som otroligt viktigt. MU-avtalet, för er som inte känner till det, är alltså det avtal som vi konstorganisationer har med staten. Och då är det medverkan och utställningsersättning. Och utställningsersättning, det har funnits under ganska lång tid. Man får några tusen lappar för att man visar sin utställning. Det har ökat lite grann. Men den här medverkansdelen är det som vi också trycker mycket på att utveckla. Så det ser ju som väldigt positivt. Och staten har ju vissa arrangerar ju vissa, och där kan vi kräva det. Men vi har ju regionerna och kommunerna. Och där vi verkligen tycker att går offentliga medel till en utställning, så ska det vara självklart att man också ersätter konstnärerna. Och det här har vi haft svårt att få igenom, den här villkorningen av medel. Men jag blir glad att höra att du är beredd att jobba med det. Vi har ju lobbat och jobbat för att få in det i regionplanen på andra sätt. Men vi måste ju trycka på mycket mer, och vi måste få dem att förstå vad det egentligen handlar om. Jag träffar ju konsthallschefer som säger, nej, men vi är en offentlig konsthall, vi ska inte betala konstnärerna. Och
De är ju jättehögt utbildade och kunniga inom konstområdet. Jättebra konstnärer. Men den här synen, det är ju för att de har så trängda budgetar. De kämpar för sitt och de är vana att konstnärerna arbetar gratis. Och då gör man det inte frivilligt. Vi måste tvinga fram det här. Nej, men tyvärr så är det väl det. Det är väl någon av de här myterna som är med där också. Att man ska tycka att det är... Ja, man får ju göra någonting man tycker är roligt och då... Vi behöver inte ha betalt för det. Kulturrådet har ju äskat 8 miljoner extra under ganska lång tid för att då bedömer de att det är så man kan följa med avtalet fullt ut. Vi ser ju att det kommer behövas mycket, mycket mer med det. Men inte ens de 8 miljonerna har den här regeringen tillsatt. Men då har vi goda förhoppningar om att ni kommer ändra på den saken. Ja, det hoppas jag absolut att vi kommer att göra. Vi kommer i alla fall att ställa det kravet ut. Jag vet att man är i vissa regioner, jag kommer ju från Västra Götaland och i Västra Götalandsregionen så vet jag att man faktiskt har avsatt extra pengar till institutionerna för att de ska följa MU-avtalen. Så det finns ju den möjligheten att göra det ute också. Men det är klart att det handlar ju alltid om att man vill ha extra resurser om man inte ska behöva dra in på någonting annat. Och det är klart att då får vi också ha med det i våra diskussioner när vi tittar på hur vi ska fördela budget. Mm. Och idag så satsar staten 0,8% av sin budget på kultur. Och jag vet att du vill inte sätta en siffra. Men, och vi lobbar för nu till att börja med att det är minst 1% till kulturen nu. Och den kanske ändå kan gå med på. Ja, hade jag varit finansminister, så att jag säger, varit finansministerkandidat, så hade jag gärna stått här och sagt att vi kan lägga 1% till kulturen. Nej, men jag har sagt att vi vill inte ha något procentmål för vad vi ska lägga i kulturbudgeten. Det är väldigt lätt att kommunicera och säga 1%, men jag skulle önska att vi kunde lägga mer än 1% till kulturen. Det har vi inget emot. Nej, men nej, jag kan inte stå här och lova att vi ska nå det. Sen kan man ju alltid fundera över hur ska man nå 1%? Då kan man ju också ändra om man minskar den statliga budgeten så kan du komma upp på det. Men det är absolut inte bara en ambition från Socialdemokraterna. Men det handlar ju om hela politiken. Alltså om vi verkligen får ordning i det här landet med att vi faktiskt får ner arbetslösheten, får fler som kommer i arbete och fler som kommer i utbildning. Så det är klart att det gör ju att vi också får en ökad statlig kaka, och det är klart att i den delen så ska vi naturligtvis också se till att använda de resurserna till en välfärdspolitik, och där kulturen är en del av välfärdspolitiken. Om du ska säga den viktigaste frågan som du tar med dig och lyfter i valrörelsen nu fram till valet, vilken kulturfråga skulle du lyfta då? Jag skulle nog lyfta kulturskaparnas villkor. Och kulturskaparnas villkor och kulturskaparna är en viktig del i kulturpolitiken. Okej. Tack så mycket. Till Socialdemokraterna. Vi ska avgifterna till museerna. Museerna. Har jag förstått att Socialdemokraterna vill ta bort. Är det så? Ja, vi står fast med. Vi har tyvärr inte tid att diskutera det nu, men nu fick jag gå med sig den. Men fri entré på Stockholm museer har vi kvar i vårat budgetalternativ. Välkomna Lars Olio, och du ska få ett vykort av oss som vi ska skicka till den framtida kulturministern.